Om jag nu tycker att det här är så lill. Det här betyder död. Åka! Nej. Egna experiment. Nej. Frihet. Nej. Men vi kommer få spö av Nina varenda dag. Kemi! Förstår ni inte? Vad? Ser inte på när du springer omkring? Plö. Får det vara en lott? Vi ska samla ihop pengar till vår skolresa. 100 kilo. Lillebebis. Ja. Hej. Mopik. Oj, skulle du... Bröst. Bröst. Moped. Bröst. Moped. Bröst. Moped. Gunder. Bröst. Hej! Hej! Gunder. Hej! Ja, men jag... Va? Din lille bebis, ja, va? Va? Hej! Kom jag som fruktansvärt fylvis. Jag ska gå bajsa din trädgård. Hej. Kom in. Hej! Tack!